Välkommen till Unika TV-show. Dagens gäst är Lasse Åberg. Välkommen hit. Tack så mycket. Tack. Vi ska börja med att visa några klipp där vi har ställt frågor om dig på stan. Vem är Lasse Åberg? Han gör film och han är konstnär och lite blandad. Jag vet att han har gjort flera filmer. Mm. Han målar. Han har ett eget museum med musikföremål. Han är en filmskapare samt en konstnär. Det är han Sällskapsresorna. Han är en konstnär och skådespelare. Han är konstnär, designer och han är också filmare och skådespelare. Ja, Lasse Åberg är en konstnär och filmskapare, tror jag. Filmare och regissör. Vem är Lasse Åberg? Han är mannen bakom... jag väljer att säga stolarna i tunnelbanan. Filmer i första hand tycker jag, så är jag Musse Pigg supporter. Det är väl det jag kommer ihåg mest av honom. Och så med jag, sitta på orkester och det här. Från din generation före min generation. Ja, Lasse Åberg, han är en konstnär, filmskapare och en stor komiker. Fantastisk konstnär. Okay. Ja, det vet jag. Han har spelat in både filmer och revystycke, tror jag. Han är väl skådespelare, men han har väl även designat glas och sånt där. Vilken är din favoritscen i Sällskapsresan? När de kastar sig in i potatmaten hela familjen. När de är ute på skidresa. Den tycker jag är kul. Han får en puss i fjällen. Är det inte någon scen när de har skidor? Eller är det en annan? Nej, det är inte. Ja, den är rolig. Jag gillar att han spelar golf. Trasan och bananer gick när jag var liten på tv. Då gjorde han mycket sketcher om när han var liten. Och bodde i Stockholm på 40-talet. Det är nog på planet där han beställer någon typ av vodka som faller ner på. Jag måste nog säga när han låter full i telefonen, tror jag. När han har lekt med telefonen en stycke. Jag säger Josen. Hur kändes det att se att alla pratade och ställde frågor om dig? Jo, jag börjar bli K-märkt. Det verkar som jag har hållit på så länge nu så att ingen har undgått. Men det händer ibland att folk inte vet naturligtvis. Det får man ju räkna med. I Bålsta centrum så gick jag förbi några tonårstjejer. Och då viskade en av dem väldigt högt: titta, titta, där går Lasse Berghagen. Vi tänker börja med att prata om en av dina mest kända filmroller som Stig Helmer i Sällskapsresan. Filmen har ju varit populär jättelänge. Varför tror du filmen har gjort en sådan succé i Sverige? Jag tror att det är därför att den sätter liksom upp en spegel så att vi svenskar kan se oss själva. Hur vi gör när vi åker till Spanien. Och jag har ju... Anledningen till att vi gjorde filmen var att det var väldigt rätt så korkad långfilm för de så kallade breda massorna i Sverige. På 60-70-talet. Det var Åsa, Nisse och andra sådana där saker. Då tänkte vi att vi ska försöka göra en annan typ av film som väldigt många kan känna igen sig i. Och då började vi lista. Och när jag säger vi så är det min producent Bosse Jonsson och jag. Började vi göra en lista på saker som skulle vara kul att göra film om. Och då började vi faktiskt med Repmånad. Som är då någon slags betraktelse över
militärliv. Och sen så gjorde vi första sällskapsresan, den hade vi skrivit upp först. Och så bara farten då, så måste man naturligtvis göra en charterresa till snön också, till, ner till Alperna. Och sen hade vi också skrivit båtlivet. Så började. Och sen tänkte vi, vem ska spela den här vilsna huvudrollen då? Stig Helmer. Och då tänkte jag, det är lika bra att göra det själv. Så, då har jag en mindre att regissera. Så det passar ju bra. Han är ju lite lugn och eftertänksam. Och har inte varit ute på så mycket äventyr. Så han är ju ett bra verktyg för att skildra de här grejerna då. Han har ju aldrig varit på charterresa. Han har inte varit nere i Alperna. Han har inte varit på hälsohem och så vidare. Så att han råkar hela tiden ut för saker. Och det är ju det som är grejen i filmen. Att han är ju inte speciellt rolig själv. Men han drabbas ju hela tiden av saker. Som vi alla gör. Jag menar, ibland är jag verkligen Stig Helmer. Vilken är din favoritscen från Sällskapsresan? Min favoritscen är faktiskt när Stig Helmer ska gå igenom en sån här kontroll. De ska undersöka om han har någon metall på sig. Och då har han, visade sig, hålfotsinlägg i skorna utav metall. Och då piper den där maskinen och då blir han kallad fram till en vakt som söker vad kan det vara som piper, och så hittar de då det här hålfotsinlägget i skon. Och det är i och för sig rätt kul, men sen så när han lämnar och går därifrån så är ett jättestort fotsvetsavtryck på golvet. Det tyckte jag var jätteroligt, men det stod inte i manuset, kan jag säga. Det var jag som var så otroligt svettig om fötterna med de här metallgrejerna. Men den scen som folk har tyckt mest om, det är när här Stig Helmer tror att det kommer ljus i de här ledningarna som går upp i planet. Så här. Hur kom det sig att du blev skådespelare? Ja, jag är ju inte det. Min enda utbildning är då grafisk formgivare. Jag har gått på Konstfack och skulle bli reklamtecknare, och, vilket jag också blev. Men det här halkade jag in av en ren slump. Om ni vill höra den långa versionen, så träffade jag en holländare som heter Ardy Stryver. Jag jobbade som gitarrist på någonting som heter ABC-teatern. Och så hans fru dansade där i en föreställning som heter Jazzballett. Och vi började umgås, och han fixade så att jag fick börja göra sketcher på tv. Så börjar min skådespelarkarriär. Jag hade aldrig tänkt på att bli skådespelare. Förutom skådespeleri är du också regissör. Hur är det att regissera samma filmer som man också spelar huvudrollen i? Det är ett jävla springande fram och tillbaks. Nej, det, jag har ju då, man kan säga att regifunktionen, dels har man ju ansvar för innehållet, men så är det också att vara inspelningspolis. Och säga tystnad och tagning och säga, kan du flytta dig där borta, du som står där och så vidare. Men den rollen har jag lämnat över då till en annan kille som vi kallar för teknisk regissör. Så han sköter om det. Så jag behöver bara koncentrera mig på att jag får skådespelarna att låta som jag vill och att jag själv låter som jag ska och så vidare. Har du några likheter med rollen som Stig Helmer i ditt vanliga liv? Ja, alla är vi en Stig Helmer så fort man kommer in i en okänd situation. Jag har ju stått och försökt pressa in sådana här kreditkort i alla möjliga håll i de här apparaterna. Till exempel, och då känner jag mig som Stig Helmer. Va? Och när det kommer några nya uppfinningar, jag är fullkomligt värdelös på datorer. Alla är vi en Stig Helmer om vi stöter på saker som vi inte kan. Va? Eller är gåtfulla för oss. Du har ju jobbat med mycket med den norska skådespelaren Jon Skolmen som spelar Olle i Sällskapsresan. Filmerna, hur är han att jobba med?
Han är väldigt snäll och godmodig och rolig. Vi träffades på en tv-festival nere i Montreux och hade väldigt roligt ihop. Och så sa vi då att vi måste jobba ihop någon gång. Men då var han anställd på NRK, alltså norska televisionen. Och fick inte frilansa, men så slutade han där. Och då, det var precis när filmerna skulle börja då. Så ringde jag till honom och frågade om han ville vara med i Sällskapsresan, och då sa han ja, tack. Så började det. Är du rädd för att flyga på riktigt? Nej, det är också en sak som... Det är Stig Helmer då. Jag samlar inte på tåg eller har modelljärnväg, och jag är inte speciellt besvärad av att flyga. Jag har flugit rätt konstiga saker. Jag har faktiskt flugit jaktplan. Jag har flugit Concorde. Jag har flugit helikopter. Så att rädd att flyga är inte. Du är ju både artist, konstnär och skådespelare och regissör. Hur ser ditt konstnärskap ut idag? Jag jobbar hela tiden med bilder. Både som illustratör och som frikonstnär. Och varvar det med annan verksamhet. Sådär. Vi har ju gjort 9 stycken konserter i sommar med Electric Banana Band. Och när jag kommer hem och vill lugna ner mig lite så sätter jag mig och ritar och håller alltid på med några teckningar, sådär, olika uppdrag. Dels så ger jag mig själv uppdrag då, för jag har ju utställningar 4-5 per år med bilder som jag har gjort. Och, så jag ständigt håller jag på med nya bilder. Sådär. Det är en slags terapi för mig. Jag sätter på lite bra musik och så börjar jag rita. Varför har du fastnat för just Musse Pigg? Jo, nu ska ni få höra lite här. När jag gick på Konstfack, ja, dels var jag väldigt förtjust i Disney när jag var barn. Jag är ju född på 40-talet, och 40- och 50-talet, början av 50-talet var väldigt trist, så där lite gråbrunt. Det fanns inget ungdomsmode. Och då var det de här färgklickarna som dök upp före matinéfilmerna då med Disney-kortfilmer. De var ju alldeles underbara för oss barn på den tiden. Men sen så när jag gick på Konstfack, och det gjorde jag i början på 60-talet, så kom det någonting som heter popkonst till Sverige. Det var en kille som heter Pontus Hultén som tog in en massa amerikanska konstnärer som höll på med popkonst. Och reglerna i popkonst är att man behöver inte gå ut och leta efter något vackert landskap. Man kan ta en ölburk eller en serieruta eller vad som helst och rita av. Och då tänkte jag, så om jag ska hålla på med fria bilder så ska det vara så. Så jag tog då och köpte lite Disney-figurer som jag började rita av. Och tänkte bli popkonstnär, vilket jag också blev då. Och nu har jag ett museum till och med ute i Bålsta som är fullt med Anker och möss. Kalle Anka och Musse Pigg och andra. Vad är din relation till sport? Sport? Jag har en god relation till sport. Jag har åkt mycket skidor. Jag spelar fortfarande tennis. Eftersom jag tar bil så cyklar jag hela tiden. Och var med i någonting som heter TV-laget i fotboll som världens sämsta högrytter. Vilken är din favoritkändis och varför? Ja, jag funderade lite på det, och det är svårt att svara på. Det är som att svara på hur långt är ett snöre. Men om jag får välja någon som jag beundrar för sin skärpa och sin humor så är det Tage Danielsson. Faktiskt. Du har också turnerat som musiker. Vad är ditt bästa minne kopplat till Electric Banana Band? Spelar ni in fortfarande? Ja, vi har gjort, som jag sa, 9 spelningar i sommar. Och en väldigt stor grej, det var ju när vi spelade på Sweden Rock förra året. Inför 30 000 åskådare. Det var rätt maffigt faktiskt. På samma scen som Ozzy Osbourne och Alice Cooper. Då kände jag mig som en popstjärna.
Och sen var det också kul när vi fick vår nystart 96 på Hultsfred. Och var förband till Nick Cave. Det är också lite coolt tycker jag. Du har växt upp här i närheten på Kungsholmen. Hur var Stockholm när du var barn? Det var helt annorlunda. Det var, kan ni tänka er att jag är så gammal så att flyttfirmorna hade häst och vagn? Känn på den. Tryggt, väldigt mycket barn och rätt så trist kan jag väl säga. Det är mycket roligt. Stockholm är en fantastisk stad nu tycker jag. Vad gör dig unik? Att jag har en av världens största Disney-samlingar. Att jag inte har körkort. Att jag inte hade mobil tills för 2 år sedan. Ja, det är väl det. Varje människa är unik. Har du något drömprojekt du vill genomföra nu framöver? Ja, jag har massor med drömprojekt. Jag skulle vilja hänga på MoMA i New York och jag skulle vilja få en Oscar. Och jag skulle vilja skriva världens bästa bok. Och jag är full av ambition. Alla ska ha drömprojekt, annars har man stannat i växten. Vi har en överraskning. En överraskning som vi har gjort här som vi ska visa. Jaha. Oj då. Där måste ni skickas, jag får skicka den till chefer också. En stor applåd, Lars Åberg! Var du nervös att komma hit? Nej, jag såg fram emot det. Jag har faktiskt varit med i Mifo TV också. Det var jättetrevligt. Det var kul att vara här. Hur har dagen varit? Strålande tycker jag. Jättekul att träffa er alla. Känner du till oss på Unika sedan tidigare? Nej, jag visste inte att det fanns faktiskt. Okej. Tyvärr.